Ja, då vill jag bara jättevård hälsa välkommen till den andra kvällen då, som jag har här i anslutning till Långkulturellt centrum för streamingsutställning som jag har i streamingsutställning. Och den här gången så har vi bjudit hit Göran Dahl som är sociolog och författare som åkte upp från Skåne för att prata om den här som vi kallar honom, skribenten, filosofen, ideologen, Jörgen Landsman Liebenfels. Och självklart kommer Göran också beröra kopplingarna till Strindberg och vad vi vet och vad vi inte vet, för det finns säkert väldigt mycket vi inte vet. Vi kommer också se på ett filmklipp för att få se hur den här herren såg ut faktiskt. Varsågod. Ja, tack. Bara att inte höra på mikrofonen, jag hör senare längst bak också. Tack för inbjudan. Negativ klang har jag för mig i många öron, typ Stockholms förort. Jag kommer från Lund och i Lund ett tag där bodde en annan berömd man, mer berömd än jag, August Strindberg, till där härjade några år. När han inte skrev så försökte han tillverka guld genom studium av alkemiska skrivstöd, så var han ute och söp på krogen Åkehamn som fortfarande finns kvar. Ja, bara en kort parentes. Mångkulturellt, jag kommer också vara mångmedial ikväll. Alltså jag har försökt göra en powerpoint-fil, jag fick hjälp att fixa till lite för presentationens skull så att ni får lite struktur och namn så att jag slipper skriva upp det och bokstavera det. Vi ska få se ett litet filmklipp också från en film som heter Mein Kampf. Inte Mein Kampf utan Mein Kampf, alltså Mein Kampf då, på tyska. Men det är bara kort, jag kommer att berätta vad det handlar om. Det kommer att belysa ämnet. Och ja, dispositionen, jag har väldigt mycket material kring det här temat. Vi skulle kalla oss att bara slunga Strindberg och rasism, men det kunde också heta Strindberg och ariosofin. Och ariosofin, det är släkt med begrepp som germanism, pangermanism och folkische och deutschtum och en massa annat. Och i de här kretsarna, det sämsta som finns, det är ju halvarter, det vill säga judar eller svartar eller zigener, romer eller tattare. Och jag har försökt att strukturera vad jag tänkte säga. Det mesta har jag skrivit om tidigare, nu har jag gjort en liten uppdatering på min bok som kom för 6 år sedan snart, Radikalare än Hitler, som handlar om den esoteriska fascismen, alltså den del av fascistiska rörelserna i Europa som är intresserade av esoteriska eller okulta resonemang. Och jag försökte spåra rötterna, alltså jag utgick då från nazismen och Schutzstaffeln, alltså SS och Heinrich, som var Heinrich Himmlers organisation, och de kretsarnas, de personerna som fanns i SS då, och jag försökte lokalisera de som hade de mest, som man säger på skånska, tossiga och galna idéerna och försökte spåra dem tillbaks i tiden. Och det är klart, man kan gå hur långt tillbaka som helst, men jag bestämde mig för att startpunkten, det är någon gång mitt på 1800-talet, sent 1800-tal, och teosofin och den moderna antisemitismen och rasismen. Och på resan bakåt i tiden så stötte jag på August Strindberg. Det hade jag faktiskt ingen aning om tidigare. Jag har bara läst ett fåtal av vad han skrivit, Röda rummet och så vidare, men dock icke en blå bok som är så här tjock, där man ska svamla mest. Men det finns några mycket intressanta sidor i den här. Vi kommer till det. Jag ska bara börja med, så att ni får en överblick, och jag själv kan repetera mig för att försöka strukturera framställningen, att det är
tre personer som jag kommer in här på. Och det mest, det bästa och det längsta, det är kring det här andra namnet, Jörg Lantz von Liebenfels. Intressant att notera det. 1872 uppgav han själv att han var född, men enligt de offentliga kyrkoböcker och det heter så föddes han 74. Och han hette varken Jörg eller von Liebenfels, det är hans egna påhitt. Och detsamma gäller Guido von List, han heter inte von eller någonting helt annat. Alltså det var närmast regel, mer regel än undantag i de här kretsarna att lägga sig till med adliga eller adelsklingande namn. Hej, så August Strindberg kommer jag inleda med för att glida över förklara hans connection med Lantz, Adolf Lantz heter. Men som är mest känd som von Liebenfels. Och till en samtida galning som då var lite äldre och lite förebild för Liebenfels, Guido von List, som var med och bildade sitt eget sällskap, Guido von List Gesellschaft eller vad det heter. En av deras favoritböcker, det är den romerska författaren Tacitus. Han tror att han levde under de här åren. Han skrev var det 68, då kom han tillbaka till det, en bok som heter Germania, där han beskriver germanerna som ett ädelt folk till skillnad från de dekadenta romarna. Inspirerad. Så att jag kommer, precis som jag gjorde i min forskning, gå baklänges här. Och vi får se hur jag lyckas klämma in på det här temat, den moderna rasismen. Med det menar jag den rasism som följer i kölvattnet på den moderna nationalismen i 1800-talet och början av 1900-talet. Och den moderna antisemitismen, till skillnad från den klassiska kristna antisemitism. Det är lite av vad jag kommer, en överblick vad jag kommer att röra mig kring. Och om tiden medger, jag har som sagt ganska mycket, så att jag, mitt förslag till Tobias här, det var att jag tar och försöker sammanfatta det viktigaste här, och sen kan vi efter någon liten bensträcka eventuellt fördjupa oss kring något av allt det här som jag kommer att få upp då, och diskutera det vidare och ställa frågor och så vidare. Vi har väl tid till klockan 8, då måste vi vara ute härifrån för att få ut saken rätt. Kort fråga. Ja. Stöter du på material om Strindberg när du forskade på Himmler? Nej. Då finns det problem. Hur sa du alltså? Det kommer att framgå. Det var när Jörg von Liebenfels själv nämner Strindberg och sin korrespondens med honom. Så var det första gången de dök på. Så att det är via Liebenfels och så vidare fram till Himmler. Det är liksom en lång historia. Och vad har jag mer här? Det är de här teman som man kan fördjupa sig i. Strindberg skrev ju en kort roman, Chandala, som kom ut i Danmark först på danska. Ja. Hur många sidor är det? 150. Ja, det kallar jag inte för kort. Nej. 150 sidor. Jag tror det var kortare i det danska originalet faktiskt. Jag vet. Ja, i så fall, det är en definitiv sak. Och äfflingar har ju och begreppet chandala, det kan vi ha en lång diskussion var det kommer ifrån. Nietzsche påstås vara den första europé som använder det här begreppet. Det kommer från sanskrit och skuldig. Som beteckning på den lägsta kassen och råvaran. Sen har det liksom vandrats från Indien. Så den kan man ha en lång akademisk diskussion om vem var det som först använde det i Europa, det var inte Nietzsche, det är ett litet
Sen har vi någonting i, ja, kvinnohatet hos Strindberg, det är ju välkänt och det är en förebild för en del moderna antifeminister. Det vågar de ju inte säga själva, antifeministerna, som befinner sig, ja, Sverigedemokrater håller högern till dem. Och deras stora förebild är österrikiske författaren Otto Weininger, som ni ser, han blir bara 23 år gammal. Han skrev en bok full med kvinnohat och utfall mot en massa annat, som utkom strax före hans död. Han tog sitt liv på grund av att han inte fick några recensioner omedelbart, att han inte sålde i tusentals exemplar. Så i besvikelse, det tog han sitt liv, vilket fick till följd att det blev storsäljare. Bland hans idoga läsare har du dels August Strindberg och von Liebenfeld, som är helt oberoende av honom, men de fann en gemensam nämnare i Otto Weininger, hans författare. Här är omslaget på den kända boken av von Liebenfeld. Och Liebenfeld med kända bok som heter Teosologi och då ni kunde från den Zorms Efflingen om den Götterelektron. Det var en massa svamp, men alltså Efflingen, det betyder ju halvapor, och huvudtesen det är ju att negrer, ursäkta, svarta, judar, tattare, romer och så vidare, det är resultatet av att kvinnor har parat sig med djur. Alltså tidelager, alltså det är inga riktiga människor det här. Och här har vi lite illustrationer på det hela gick till. De här så, alltså, von Liebenfeld försöker ge det en vetenskaplig touch, sitt nonsens. Ja, låt den stå där bara så att om ni vill kan ni skriva upp årtalen och namn på de här figurerna. Jag vill börja med August då. Han är brevväxlad med Lars von Liebenfeld. Det var så jag kom in på honom. Från ungefär år 1900 och ända fram till sin död 1912. Strindberg prenumererade också. Tror man här, är mycket som inte är helt belagt, så sen tror man på den tidskrift som Liebenfeld gav ut som heter Ostara, och där så det hedniska namnet på påsken då, det heter ju Eastern på engelska till exempel, så där finns kopplingar. Men det var viktigt för von Liebenfeld och andra att undvika de kristet judiska beteckningarna för att vända till det ursprungliga arabiska germanska. Ja. Och här har jag mycket citat. Jag ska citera ett brev från 1906, alltså 6 år innan Strindberg dog, som han skrev till Liebenfelds. Det är om den här boken Teosologi. Där skrev Strindberg det här brevet: jag sträckläste er bok och är förvånad. Om detta inte är ljuset självt, så förblir det dock en ljuskälla. Jag har inte hört en sådan profetstämma sedan Rembrandts Als Erzieher, den bok som vars författare kommer att nämna senare. Och det avslutas med var hälsad. Och boken är alltså Teosologi. Och i de här så kallade de blå böckerna, eller den blå boken, där finns flera citat av Lars Liebenfeld. Här finns en hel sida. Det här avsnittet heter Lars Liebenfelds rubriken, Lars Liebenfelds teosologi. Och där är bara en inledning som är på svenska. Läraren talade, jag ska sluta med några citat ur Lars Liebenfelds teosologi. Och sen resten på tyska. Och det tänker jag inte läsa upp, jag tror inte jag har utan då. Men det finns för den som kalenderbitar eller ditåt som går att låna den här av mig, som jag har kopierat originalet från. Och det väntar jag lite med i ett annat citat ur blå boken. Men det är alltså omstritt hur pass nära den här relationen.
Strindberg och Liebenfelds far egentligen. En del, den ena extremen hävdar att de var världens bästa vänner, att de träffades flera gånger. Men det är inte belagt och det är osäkert om de överhuvudtaget träffades. Det finns en skeptiker som menar att Liebenfelds missbrukade Strindbergs namn för sina egna syften då och få ännu fler åhörare då. Liebenfelds är känd som lite av mytoman också. Han påstår att han träffade Hitler en gång i Wien också. Både Liebenfelds från List också och Hitler kom alla från Wien. Så vi kan konstatera att det är mycket elände och skit som har kommit från Österrikes huvudstad de sista 200 åren. Jag vet inte hur, det gäller väl knappast idag. Ja, Wittgenstein var ju därifrån också. Jag gör vissa reservationer. Jag sa mycket skit och de räknar jag inte dit. Ja. Sigmund Freud på det också. Men alltså i det här bandet mellan Strindberg och von Liebenfeld har behandlats av många, bland annat en pensionerad, jag har träffat honom på några år, en Lunda kemist som heter Jarl Ingelf. Han skrev i någon obskur tidskrift om just det här bandet mycket, mycket utförligt, som jag förstår nytta av. Och där finns en tysk forskare, Wilfried Daim, som gav ut en bok om von Liebenfeld som heter, om den hade översatts till svenska, så hade den hett Mannen som gav Hitler idéerna. Och han menar, den här Daim då, att det var von Liebenfeld som gav Hitler alla idéerna. Vad som är ganska troligt är att den första hakorsflaggan är alltså röd då, va, med vit cirkel och så svastikan i mitten då. Den uppfanns faktiskt av von Liebenfeld och han hissade den vid sin borg i de österrikiska alperna. Det anses som belagt i alla fall. Men för oss svenskar, Sven Stolpe, med någon som kommer ihåg honom. Han kanske är mest känd för att han i protest mot de svenska skattelagstiftningen brände sina manuskript eftersom han skulle få betala 110% i skatt och de kom ut som en bok. Men Sven Stolpe, han tyckte inte om Strindberg och han menar att de faktiskt träffades då, att det finns många belägg för det, att de kände varandra ganska bra. Och som belägg för det här tar han fram att det är ganska tydligt att de landskap som Liebenfelds i Österrike rörde sig i, alltså den västra delen av Österrike då, i den österrikiska delen av Alperna, de finns beskrivna i Strindbergs arbete flera. Bland annat till Damaskus och Inferno finns de här landskapen beskrivna i detalj. Jag har dock inte gått in för att belägga det, för att en sån här liten sak, det tar för lång tid och det är inte så viktigt med detaljerna. Men alltså tydligast så blir ju påverkan då klar i en blå bok. Och det var dels alltså det här citatet ur teosologi då. Men här finns även någonting som jag har titeln Efflingarnes ettantal. Och jag ska försöka läsa det snabbt. Den halvsida som Strindberg skriver då. Det är alltså om efflingarna, halvaporna, alltså judarna, tattarna, zigenarna, ursäkta romarna. Jag är så gammal så de gamla benämningarna sitter tyvärr i. Att de här äfflingarna, de har i 40 års ökenvandring letat sin stamfar i urskogar och kökenmödingar. Men varje gång de fått upp urfadern har spåret strax blivit utplånat. Och sorgen var stor. Lans Liebenfeld har i sin teosologi bevisat att äfflingarnas
detta tavlor existerar och att apkungen Hanuman, Ramas stridskamrat, är en av stamfäderna, vilken med en apa medföljer sin vän i kriget som skildras i Ramayana. Esau den håriga hör också till farahuset. Bärsärka av varulvar bor av samma ulv. Främlingen Alienos hos din gamle var en bastard av äfflingar. Fauner med bockfötter och sirener. Fetchdice bor och tidelagsprodukter har existerat. Våra alkkretinor är icke sjuklingar utan att rotras liksom mikrocefaler. Det var frukten av Sodomsynden och hundarna av våra avkomlingar. Tempelherrar och albigenser hörde hit. Häxor i häxprocessen övade samma kraft, övade samma syn fastän protokollen av skamkänsla förtigade. Kraft Edwin förtäljer att än idag umgänge mellan fina kvinnor och hundar är vanligt. Och jag vet en avliden man som fick två hustrur förgiftade genom att kyssa favorithunder. Som satt Strindberg och skrev en gång i tiden. Jag vill bara litterera mästerverk, men det här liksom kondens, det är ett mästerverk, alltså det är kondenserat galenskap och galna föreställningar. Det är uteslutet att han skämtar. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Du tror inte att han skämtar? Nej, nej. Nej, för att jag har i en blå bok, jag har inte läst den från pärm till pärm. Det är inte tid med det. Det är ingen uppmuntran eller rolig och ingen njutning att läsa den heller. Han framträder som ganska allvarlig och seriös i allt det här. Och det är som sagt alltså att han, som han skriver i brevet till Liebenfeldt, att han uppskattar verkligen det här verket. Det är i ljuset. Och det är alltså allt det här finns i teosologi. Jag har faktiskt en milkopia av originalet där hemma. Lite tysk, obskur nynazistiskt förlag som gör ut sådana här skrifter. Ja, det var alltså Efflingarnas ettartal. Och när Strindberg dog 1912, då skrev Liebenfeldt en dödsruna i Ostara. Och det säger ju emot den här tesen att Liebenfeldt bara utnyttjade Strindberg för det egna syftet för att bli mer berömd. Utan han uppskattade honom verkligen. Han skriver, citat, alltså från Liebenfeldt. Vidare har en av de våra, alltså medlemmarna i orden då, anträtt vägen till dödsriket. Efter långa svåra lidanden avled August Strindberg den 14 maj klockan 16:30. Och Strindberg var alltså medlem i ONT som betyder Ordo Novo Templis, alltså det nya templarorden. Och där kan han associera ju till Breivik om ni vill. Och sånt där. Den kopplingen har jag dock inte. Alltså att Strindberg ska vara med i den här orden från bildandet om 1900 fram till sitt död 1912. Här finns, jag försökte få tag på Peter Cornell, han är inte här väl. För han har skrivit om ett möte mellan Strindberg och von Liebenfeldt i sin bok. Utomordentligt intressanta bok, Den hemliga källan. Om initiationsmönster i konst, litteratur och språk. Det är en mycket intressant bok. Jag ska inte citera det stycket där eftersom jag har fått boken av Peter men aldrig träffat honom, aldrig fått tillfälle att fråga honom varför han skrev den här mycket detaljerade beskrivningen om mötet mellan Strindberg och Liebenfeldt. Där står en kortfattat att Strindberg ska befunna sig i Österrike på ett världshus och några diskussioner som rörde sig om kabbalistisk talmystik. Och en av dem som satt i ett hörn och diskuterade skulle vara Liebenfeldt då. Och sen blev de några vänner av livet efter detta.
Och Cornell avslutar sin berättelse då att samtalsämnet dem emellan det var givet okkultism och kloster. Men man kan säga att den största affiniteten eller likheten, beröringspunkterna mellan de här båda herrarna, det är ju dels alltså rasismen och den här speciella formen av rasism som vi kan kalla för ariosofi då, eller tyskhet eller germanism. Det var antisemitismen och antifeminismen också. Och vi kan titta på Liebertfelds bakgrund där hans kvinnohat, det kan bero på, det är inte heller med 100% säkerhet belagt, att han var kom från ett kloster, cisterns, vad heter det? Cisterniorordens. Ja, just det. Han kom från ett sånt kloster, men vi utkastade därifrån eftersom han hade haft ett sexuellt äventyr med en ung dam och var inte avhållsam då. Och det gjorde att det här skulle liksom spela en roll för hans rabiata kvinnohat. Och en auktoritet för de båda var som sagt Otto Weininger. Och ja, nu har jag konstaterat att de flesta texter på svenska som behandlar Strindberg, jag har letat efter mer om flera texter som berör de här två båda herrarna. Jag har inte hittat flera. Det är slående att det inte ens Olof Lagercrantz i sin omfattande och storsäljande biografi talar det här. Och jag har ställt en retorisk fråga om det kan ha att göra med att man inte vill kännas vid det här. Och att eftersom Strindberg har kallats för nationalhelgon får han inte skändas då. Ja, och då hade jag tänkt att jag skulle visa en liten filmsnutt här. Är det här som sköter det? Jag ska bara säga först innan vi startar filmen att det är en film som heter Mein Kampf, alltså som handlar om Lars von Liebenfeld. Så här finns de enda rörliga bilderna som finns på Liebenfeld finns i den här filmen. Men här finns också en skådespelare som citerar Liebenfeld och har klätt i sig sin dräkt, ordensdräkt också. Och jag får låta den rulla på, det är alltså på tyska. Jag ska försöka berätta lite vad det handlar om. Man kan sätta igång filmen. Die Ordensfreunde des Adlerflans waren honorige, oft auch finanzkräftige Herren. Aus den Mitgliedern des Ordensverein einen Aria-Paragraphen einführen. Bruder Gotthard war General der kaiserlichen Infanterie. Bruder Gonzalo war Fregattenkapitän. Was hat die noch gesagt? War mein Liebefeld selbst da? Oder er hat sich später Liebefeld. Der für jeden visuellen Intrig auf, wo man sich ist, ungefähr, oder er hat noch gelernt. Und so, okay. Schrieb mir. Här finns lite citat ur en bok. Då är här en man som berättar om Liebefelds idéer. Lanz stand mit dem Dichter jahrelang in Briefkontakt. Im Stockholmer Strindberg-Museum befindet sich neben Büchern von Lanz auch ein Stapel von Ostara-Heften. Lanz behauptete, dass Strindberg Mitglied der Neutempler war. Der Zeremonienplatz des Ordens soll nach Strindbergs Anweisungen gestaltet worden sein. Ja, wie kannst du auch mal ganz lernen.